Vi har många döda som försöker fly. Hej! Jag sa till dig, rör inte mig! Som att människor som flyttat hit aldrig betalar skatt. Jag håller president. Jag kommer aldrig glömma och jag kommer aldrig förlåta dig. En gravid kvinna som planerade en demonstration för frihet i Australien har blivit utsatt för ett hembesök och husrannsakan av polis. Kvinnan blev satt i handfängsel och bortförd framför ögonen på sina två barn och sambo. Hon uppger att hon ville göra någonting för mänskliga rättigheter och att hon var trött på att höra om självmord och förstörd ekonomi som följt i spåren av nedstängningen av landet. Videon som visar gripandet har väckt uppmärksamhet runt om i världen. At 3 o'clock this afternoon, 4 detectives storm into a home. Now you're under arrest in relation to incitement. Incitement? A young mother, still in her pajamas, is cuffed. What on earth? Excuse me, what on earth? Slapped with a search warrant in front of her partner and young children. I had an ultrasound in an hour before. Yeah, she's pregnant. But Ballarat detectives were determined to question Zoe Bueller after the 28-year-old allegedly created this Freedom Day Facebook event, asking her friends to remember the 5th of September. I wasn't breaking any laws by doing that. You are actually, you are breaking all. That's why I'm arresting you in relation to... How can you arrest her? That's... In front of my 2 children. Polisen å sin sida motiverar sitt agerande med att den gravida tvåbarnsmamman Zoe Lee Buller är misstänkt för uppvigling. Hon menar att det är olagligt att uppmana folk att fredligt demonstrera för frihet. Sedan gripandet av Buller har lagstiftarna vidtagit fler åtgärder för att undvika att människor gör sin röst hörd. Och den 15 september färdigställdes ett lagförslag som har lagts i delstaten Victorias parlament i Australien. Som föreslår att polisen ska få befogenheter att i förebyggande syfte frihetsberöva och låsa in personer som, citat, kan komma att, slutcitat, bryta mot coronarestriktionerna. Lagstiftarna motiverar beslutet med att man temporärt vill kunna öka handlingsutrymmet i syfte att agera mot pandemin. Men vill även kunna komma att använda lagen i andra syften. Om lagen röstas igenom så kan det innebära att polismyndigheten ges befogenheter att på vaga grunder kvarhålla dem som antingen testats positivt för covid-19 eller någon som är nära bekant med någon som har testats positiv. Ifall polisen uppskattar att det är, citat, sannolikt att personen kommer att vägra eller misslyckas med att lyda, slutcitat. Det blir alltså upp till den enskilda polisen att avgöra hur den misstänkte kommer att agera i framtiden innan någon eventuell lagöverträdelse har skett och därmed fatta beslut om personen ska låsas in. Men det är inte bara poliser som ska ges denna befogenhet. Även civila personer kan komma att få avgöra om människor ska dömas för tankebrott eller inte. Lagförslaget är nämligen skrivet så att även byråkrater som inte vanligtvis jobbar med att praktisera lag och ordning ska ges befogenheter att kunna utse personer i civilsamhället som ska få avgöra om människor ska låsas in eller ej, baserat på byråkratens godtycke. Lagen ska sättas i samband med hur livet för människorna i Australien har förändrats sedan pandemin inleddes, med drakoniska åtgärder och mycket strikta regler för invånarna. Och åtgärderna har gått så långt att till och med delar av den etablerade median i Australien har börjat ge uttryck för sitt missnöje. The Victoria Police has been hassling pregnant women sitting in parks, and they've even handcuffed a pregnant woman at home in an unnecessary, heavy-handed implementation of draconian government rules. This is wrong. Deal with idiots, sure, but not with an iron fist and not with a jackboot. Polisen har också visat sig använda brutala metoder, till synes utan anledning, och har bland annat vid ingripande sätts ta stryptag på unga kvinnor och sparka liggande personer i huvudet. Utöver detta har polisen även statuerat varnande exempel av samhällskritiker. Och en av australiensare som driver en sida på nätet där han ifrågasätter virusets farlighet fick sin dörr inslagen, blev nedbrottad i sitt hem, anklagad för uppvigling och satt i häkte efter att ha uppmanat till protester. Även torghandel av mat har varit i fokus för polisens agerande. Och så här såg det ut när polisen avhyste människor som samlats för att köpa och sälja matvaror. Freedom!
Hur har det då sett ut när folket har protesterat? Jo, när det australiensiska folket riktat kritik mot Victorias våldsamma polis så har förståelsen från den socialdemokratiska premiärministern Daniel Andrews milt sagt inte varit särskilt stor. Utan fokus har istället lagts på att han anser att medborgarna bör sluta protestera. Much of this, well sorry, all of it can be avoided if people don't protest. That's the first thing. Because protesting is not only selfish, but it's stupid. Människorättsorganisationen Liberty Victoria har poängterat att polisen redan nu har oroande stora befogenheter och vänder sig emot lagförslaget. Situationen med polisingripande innan brott har skett påminner om scenariot i science fiction-filmen Minority Report med Tom Cruise från 2002. Vågar du hoppas på att våra svenska socialdemokratiska politiker eller vår polis skulle inta en mer ödmjuk linje om samma omständigheter skulle bli rådande även i Sverige? Det återstår att se om lagförslaget kommer att röstas igenom och bli verklighet i Victoria. Eller om filmen Minority Report kommer att fortsätta vara fiktion för ännu en tid. Tack för att ni tittar på detta klipp. Jag skulle vilja be dig göra tre saker. Om du inte redan stöttar Samhällsnytt med en donation så skulle jag uppmana dig att börja göra det. Du kan donera genom Swish, numret ser du precis här under. Vi har banköverföring, vi har genom kort och även kryptovalutor. I länken i beskrivningen så hittar du mer information om hur du kan gå tillväga. Nummer två, börja prenumerera på denna kanalen. På så sätt så får du uppdateringar när vi lägger upp nya klipp. Och slutligen skulle jag uppmana dig att dela det här videoklippet till alla du känner på nätet så att fler får möjlighet att se det. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.